är det bara att köra. Oskar Lewicki, första allsvenska målet för Malmö FF. Nick på hörna, det är kanske många som hajar till för det. Ja, jag vet inte. Det är väl det vanligaste sättet för mig att göra mål på egentligen. Men det var en bra slag, jag tror det var frispark till och med från Magnus där. Och ja, jag kommer upp ensam på bort och kan egentligen bara styra in det med huvudet. Ja, förlåt, jag säger hörna, det är riktigt, det var en frispark. Men vi får väl nämna att du är 1,73 lång. Var har du hämtat all den här spänsten ifrån? Jag vet inte riktigt, jag var mittback i ung ålder så man fick lära sig att nicka då och sen så har jag väl haft rätt mycket tur genetiskt såklart, men sen är det träning. Så det är väl det kommer ifrån. Det är en ganska konstig match, ni gör 3-0 snabbt och så kommer den här lite märkliga utvisningen. Förstörde det mycket för er? Nej, jag menar vi tar 3 poäng och vinner med 4-1 så det är klart att balansen rubbades och vi fick ändra om såklart, men jag menar vi har en bra match här, vi spelar med 10 man hela andra halvlek och ändå så skapar de inte särskilt mycket på oss och jag tycker vi genomför matchen på ett jättebra sätt så det, jag tycker vi kan vara nöjda när vi åker härifrån. Känns det som ni fick det här kvittot som många av oss har pratat på? Efter Örebro-matchen så var det lite osäkert kanske ändå, men känner ni att det här håller ihop nu, att ni hittar varandra? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi gör en bra match här. Menar vi glänser verkligen de första 20 minuterna och är väldigt effektiva och spelar en bra fotboll. Sen så blir det ju en annan matchbild såklart när vi får en man utvisa. Men även det genomför vi på ett bra sätt. Går inte bort oss på något sätt utan gör ett hårt defensivt jobb och ligger rätt i positionerna och låter inte dem komma till så mycket chanser. Var ni överraskade? Nykomlingar brukar ju vara rätt så vassa i början av säsongen. Jag vet inte, vi skulle komma upp här och göra vårt jobb helt enkelt, ta 3 poäng och det gör vi på ett bra sätt tycker jag. Sen så hade vi inte fokuserat så jättemycket på Sundsvall utan vi liksom har koll på deras fasta situationer och så här, men vi fokuserar på vårt eget spel och det tycker jag vi har helt rätt i och det genererar 4-1 idag. Ja, det genererar ju också någonting annat, det genererar serieledning efter första omgången. Har du koll på varför fansen tycker det är så viktigt? Ja, det är väl hört något sur om det att man har lett ligan nu hur länge som helst eller vad det är. Så det är kul för dem men det är nya matcher varje vecka här så det är bara att köra på. Det är alltså så att det bara är ett par dagar till. Det är 600 dagar som MFF har lett allsvenskan om man räknar löpande ur säsongen. Match mot AIK redan på torsdag. Och Göteborg på söndag. Är det för tätt här i början? Åge Hareide var inne på att han tyckte att det var nästan lite tokigt att spela så tätt. Det är klart att det är tätt med matcher men det är bara att anpassa efter det. Det är inget man kan påverka utan det är bara att rätta sig efter det. Så det gäller att fräscha upp kropparna nu så vi är redo till torsdag igen. 20 000 på Swedbank Stadion. Första hemmamatchen för dig. Känslor? Ja, det är fantastiskt. Det märker man inte begära. Liksom det varje pojkes dröm att spela inför en sån publik och få förhoppningsvis komma därifrån med 3 poäng. Okej, vi säger tack till Oskar Lewicki sedan MFF vunnit mot Sundsvall med 4-1.